Multifianton Creation. Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på en underbart dålig film. Och vilken det får ni snart se. Kommer ni ihåg Goldie? Det finns fler. Ett tyskt företag som heter Dingo Pictures står bakom alla dessa hemska skapelser. Och jag har lyckats få tag på och sett väldigt många av dem, då de är extremt vanliga i second hand butiker. Man fattar ju varför. Det är ingen människa med vett i skallen som frivilligt skulle äga de här jävla filmerna. Deras hemsida är väldigt intressant. Det finns trailers till alla deras filmer och en massa felstavningar och dålig engelska. De till exempel stavar trailer med O. Trailor. Alla tider som står på hemsidan är fel också. Enligt dem är Goldie en halvtimme lång med 1 minut trailer. Men egentligen så är den 20 minuter med 9 minuter trailer. Jag hade tänkt recensera en av deras många hemska filmer. Waboo. Det är ingen skräckfilm, jag lovar. Precis som med Goldie har de varit extremt lata när de gjorde den här. De återanvänder hälften av alla bakgrunder och karaktärer från Goldie och de har exakt samma musik. Lathet overload! I den här filmen har de inte bara en berättare utan röstskådespelare till alla karaktärer. Så lite ambitiösa var de i alla fall när de gjorde denna. Nu kanske ni undrar varför jag recenserar en sån här film igen. Den främsta anledningen är faktiskt för att på baksidan så stod det att ekorren Vyschel är med i den här filmen. Ja, ekorren från Goldie som de döpte om till Putte är äntligen med i den här filmen. Och jag ser fram emot det så jävla mycket. Men fan träffade den där lilla ekorren och bara röra vid hans små kinder och såhär, Vyschel äntligen. Så jag tycker vi börjar kolla direkt. Går på jakt och jag är unge nu. Jag heter Babbo och det är bara tjubbidi-datti-dudi-datti. Vänta. Det kallar på Baman. Nej. Du känner inte till ordet arbete? Har du en liten tvättbjörn? Stanna. Aldrig ta en törn. Så kan de andra knoga istället. Jag heter Babbo. Jag bor i skogen. Jag är unge nu. Va? Jag heter Babbo och det är Va? Va? Tvättbjörnen Waboo. Var fan ska jag börja? Filmen bara börjar helt plötsligt med en sång utan någon slags introduktion eller ens en ynka fade-in eller någonting. Man blir sjukt överraskad och tror att man inte spolar tillbaka bandet tillräckligt, men det har man. Yeah! Waboos filmsång är allt annat än vacker. Jag vet inte om ni känner igen rösten, men det är snubben som gjorde rösten till Professor Kalkyl i Tintin. Konstigt, det var ju det som Mumien hade på sig. Egendomligt. Idag är det ju ett härligt väder. Men imorgon regnar det kanske och är kallt och... Detta är nog inget han skriver på sitt CV. Jag gjorde rösten till en knasig tvättbjörn som inte var Waboo. Det är bra, va? Texten är också väldigt djup och talande. Den talar verkligen till själen. Shubidi-bappidoo. Jag heter Waboo. Och det är bara shubidi-bappe, shubidi-bappe, shubidi-bappidoo. De visar en bild där Waboo står mitt emot en av katterna från Aristocats och det är små hjärtan över hans huvud. Det finns ingenting i resten av filmen som har med detta att göra, så det var bara något random de slängde in i introt och hoppades att alla skulle glömma. Och slutligen, Waboo är en tvättbjörn. Vad jag vet så hoppar inte de som kaniner. Tydligen så är Waboo en riktig bus-tvättbjörn som gör olika practical jokes på djuren i skogen. Antingen ligger han och slöar eller så lurar han oss andra. Kom, låt oss se om han tål och själv blir lurad. Så de bajsar han i ansiktet. Och han bara står och väntar på det. Han kunde gått ur vägen, men han ville ju så gärna ha bajs i ansiktet. Förresten, vadå lurad? Han fick bajs i ansiktet. Vad är det för lurigt med det? Han använder sen sina psykiska krafter för att pulverisera bajset. Bra klippt. Så gick det äntligen ut över dig med. Så Waboo går inte och bajsar de andra i ansiktet. Och nu hämnas de, eller? Tekniskt problem, men hör Charlie. Vadå tekniskt problem? Alltså det finns verkligen noll logik i den här dialogen. Har du tid ett ögonblick? Dessvärre, Waboo. Jag måste hem. Det brukar alltid finnas en liten skål med mjölk framför dörren. Om jag inte skyndar mig kommer mössen bara och dricker upp den.
Wabo börjar sen babbla om att han ska göra en uppfinning och behöver kattens hjälp. Om vi fångar de solstrålar som är för många idag så kan vi släppa lös dem imorgon. Om det är för få alltså. Genialt! Oj, satan vilken bra idé, Wabo. Den ska jag skriva upp. Och så har vi bra väder imorgon. Den här geten bara kommer in helt random då och då och skrattar och säger absolut ingenting. Tänk så är det en djävulsget som styr Wabo i allt ondskefullt han gör. Och sen måste de andra djuren göra en exorcism på honom för att rädda honom och bara Nej. Riktigt så kul ska vi inte ha det. Du är bättre på att fånga än jag är, så du fångar solstrålarna. Jag är bättre på att skaffa än du är, så jag knycker en flaska som vi kan stänga in solstrålarna i. Så Wabo han är bäst på att skaffa, liksom sådär rent i allmänt. Så om ni någon gång måste skaffa något, ring Wabo. Ond som Wabo är så är detta bara en plan för att dricka upp kattens mjölk. På ett ögonblick hade Wabo druckit mjölken. Den där Wabo är ju satan själv. Och vad gör du då? Jag försöker fånga solstrålarna, men de smiter alltid ur händerna på mig. Fan vad konstigt. En annan ful grej. Han är en katt och säger händer. Det är ganska fult för katter att ha tassar. Fånga solstrålar, vad meningslöst. Det kan du väl inte om du så försöker tills det blir en neger. Va? Det kan du väl inte om du så försöker tills det blir en neger. Okej. Det finns så många lager med fel i detta att jag inte vet var jag ska börja. För det första, neger. Om det hade varit en film från 50-talet eller tidigare hade det inte varit så förvånad. Men den här verkar vara betydligt nyare än så. Det står ju ingenting på omslaget, men misstänker att den är från typ 90-talet eller något sånt där. För det andra, han är en katt. Katter har päls. Och päls blir inte solbränd i solen utan snarare blekt. Förresten, varför är det två sådana här långbendjur med i filmen? De ser exakt likadana ut och säger exakt samma saker. De har samma röstskådespelare och de har inte ens spelat in rösten 2 gånger. Det är totalt meningslöst att ha 2 stycken när det är 0 skillnad på dem. Katten får reda på att han blir lurad av Wabo. Fördömt! Det är garanterat sista gången som jag hoppar på ett av Wabos nummer. Björnen som räddade Goldies mamma får höra det hela och blir arg. En eller annan borde ge honom en riktig omgång. Wabo hör det och tänker spela björnen ett litet spratt. Har ni hört att den förslagne björnen vill ge mig en omgång? Vi känner ett par stycken som skulle göra det med glädje. Nördar! Vänta va! Vad exakt är det de gör som är nördigt? Så lär dig använda ord, din jävla tvättbjörnejävel. Det är roligare att ge minnesbetor när man är 3 än att ensam ge minnesbetor. Minnesbetor, vad betyder det ens? Det betyder en läxa för framtiden. Varför säger de inte bara typ nu ska vi lära han en läxa han aldrig kommer att glömma eller något sånt där. Istället för att använda ett ord som barn aldrig skulle förstå. Något säger mig att hela den här filmen har blivit direkt översatt i Google Translate. Wabo trollade fram en påse godis. Under tiden tog Wabo fram en snörrulle. Vad gömmer Wabo allt godis och snöre och skit? Fungerar hans röv ungefär som Skalmans skal, eller? Björnen kommer dit och ser godiset. Men Wabo har ju bundit fast påsen i ett snöre. Och häll läret i en sås. Det finns så sjukt mycket fel i den här scenen. På bilderna där björnen hoppar efter påsen finns det inget snöre. Det var väl för jobbigt att animera. Och varför låter det som fiskmåsar eller någonting när Wabo och tvillingarna skrattar? Wabo håller sig för pungen när han skrattar, för annars trillar den väl av. Man vet aldrig när någonting är i bakgrunden eller förgrunden, eftersom att djuren ofta går ovanpå trädens stammar och ibland, som här, slår skallen i den. Förresten, Goldie har ett litet cameo i den här scenen. Okej. Efter det där knasiga hysset så äter de godis och är alla vänner igen. Men kan det vara slut nu? Nej! Vi är inte ens halvvägs än. Vi klipper sen till en helt annan dag. Wow! Det är Vyschel, allas favoritekorre. Jag har så längtat efter att få träffa den här lilla ekorren och bara krama den och röra den med den små söta kinder och bara vad du är söt, Vyschel. En dag såg Wabo att ekorren Pjuske samlade nötter på andra sidan bäcken. Pjuske. Pjuske! Vad fan är det för namn? Vad i helvete? Alltså,
Det här är nästan värre än jävla Goldie. Alltså Putte, det var i alla fall ett namn. Det finns liksom folk som heter det. Men Pjuske, det är ett fucking läte. Det typ så det låter när man nyser. Vad fan är det här för jävla namn? Ni har världens bästa namn. Vyschel. Ska vi använda det? Nej! Vi döper han till fucking Pjuske. Dingo Pictures fattar inte hur många barn som gråter sina ögon sönder när de får veta att Vyschel, han är inte med i den här filmen. Fuck you, Dingo Pictures! Vi går vidare. Hej Pjuske! Akta så du inte blir stressad. Babbo, som sänd från himlen. Du måste hitta något åt mig. Men Wabbo var väl mästare på att skaffa, inte hitta. Hur ska jag få med mig alla nötterna hem? Jag bor ju på din sida av bäcken. Och varje gång jag springer bort till bron så är det vinter. Och mina nötter är ändå inte hemma ändå. Tar det ett halvår att gå till bron? Eller ligger det någon sorts förbannelse över den som gör så att det blir vinter när man går nära den? Jag fäller bara ett träd som du kan använda som bro. Jag ska skaffa en yxa också. Jag kommer snart. Nöjd hoppade Wabbo sin väg. Nöjd med vad? Alltså han har inte gjort någonting av det han sa än. Så han har ingenting att vara nöjd för. Snabbt hoppade han in i skjulet. Där hade Alfred nämligen sitt verktyg. Det bästa som skulle kunna hända nu är om Wabbo blir helt galen och dödar alla djur i skogen. Och sen så inser han, åh nej, vad har jag gjort? Och sen så går han och letar upp djävulsgeten och har en episk strid i helvetet mot demoner och monster och skit. Sen spränger de hela jorden och så måste de slås på månen och bara tjabam, tjabam. Sen sugs hela universum in mot den här djävulsgeten och han slår dem i huvudet så sprängs allting och bara bam, boom. Men inget av det händer. Så svingade Wabbo yxan bakåt. Och trädet trillar åt fel håll. Jag menar om man slår på en sida så den blir svag där så trillar den inte åt andra hållet. Vårt rede var ju i det trädet och äggen nog sönder. Och det var ju bara några dagar kvar tills de alla skulle kläckas. Barnamord! Fan vilken mörk vändning den här historien precis tog. Alla djuren i skogen samlas. Musiken påminner lite om Hajen, fast asdåligt. Barnamord! Barnamord! Tecknet på en bra barnfilm är när de skriker barnamord flera gånger på raken. Djuren börjar leta efter redet för att se om det klarat sig. Fåglarna ler ondskefullt mot varandra som om de har lurat Wabbo. Men sen får man se att äggen faktiskt finns, att de talade sanning. Så förlog de sådär ondskefullt. Vi har hittat fågelredet, men det är alldeles tomt. Oh my god! Men de hittar ett ägg. Otroligt! Djuren såg förbluffade på medan den lilla fågeln föddes. Ja, alla förutom björnen som ser asförbannad ut. Så han ville inte att fågelungarna skulle överleva. Eller vänta lite. Det är bara en fågelunge. Men de sa att det fanns mer än en innan. Så de skiter de andra äggen och bara nöjde sig med ett. De andra kan man bara lämna till att dö långsamt i skogen. Det fattas inte något väl? Nej, Wabbo. Allt är som det ska vara. Fan vilka bra föräldrar. Men varför kommer inte Pjuske? Ja, precis. Jag har också funderat hela tiden över vad Pjuskemon kan vara. Pjuskemon? Är han en Digimon eller? Pjuskemon! Utvecklas till Skitimon! Så Pjuske är försvunnen. Hjälp mig! Jag är här under trädet. Här händer inget mer. Kom, vi går. Tjo-di-dap-di-do, jag heter Wabbo. Så Wabbo skiter i Pjuske och hoppar iväg och sjunger sin sång. Under tiden blir det mörkt och Pjuske ligger kvar under trädet och förblöder. Filmen fejdar ut. Väldigt tragiskt och sorgligt och tråkigt. Och... Slut! Om det ändå vore så väl. Hej Wabbo, jag letar efter Pjuske. Du har väl inte sett honom? Det kräver ett speciellt Wabbo hitta Pjuske-projekt. Vad betyder nu det? Ett Wabbo hittar Pjuske-projekt? Ja, vad fan kan det betyda? Wabbo tar fram en trumpet och börjar blåsa sketan. Men det låter mer som ett midi-dragspel. I alla fall så får det alla djuren i skogen att samlas. Till och med ugglan, som normalt sover på dagen, kom. Ugglan är nog min favoritkaraktär. Han är med en gång, han gör ingenting och så håller han käften hela tiden.
Sluta med allt oväsen, ni kan ju inte höra mig då. Pjuske försökte skjuta en gren åt sidan, men då ilade av en sån smärta i honom att det svartnade för ögonen. Pjuske svimmade av smärta. Ser mer ut som att han fick ett epilepsianfall. Förresten, hörde ni ljudet i bakgrunden? Pjuske svimmade av smärta. Jag har alltså en sådan underlig förnimmelse i magen. Hur kan du minnas i magen? För att säga, du har ju ingen hjärna att minnas med. Vi tror vi har hittat någon. Lite gräs! Nej, det ska tydligen vara Pjuskes hår. Och de hittade nere vid bäcken, så därför tror de att han har drunknat. Pjuske har fallit i bäcken. Kaninen ser sjukt glad ut när hon inser att Pjuske har dött. Min bästa vän drunknar i floden. Vabu till fara för oss alla. Först slår han nästan ihjäl våran unge. Och glöm nu inte att han stal min mjölk så jag nästan dog av svält. Yeah! Du dog av svält efter en dag utan kvällsmat. Jag ska nog rädda honom. Vi räddar Pjuske. Du får inte hjälpa till att leta. Det spelar ingen roll om att det troligtvis gått snabbare att Wabu hjälper till och att Pjuske dör om de tar för lång tid på sig. Nej. Det viktiga är att Wabu inte är den som räddar honom. Förresten, Pjuske har överlevt flera dagar med brutna ben och inre blödningar. Han borde varit död för ganska länge sedan. Det går ytterligare en natt och Pjuske är inte hittad. Och nästa dag så fortsätter de letandet. Mullvaden hoppade ner i sitt bo och sprang genom gångarna. Ska det där vara en mullvad? Ser man ut som en sorken, en mullvad. Men en mullvad har sån här typ äckliga trynen och skit. Och inte en sån här söt nos som den har. I alla fall, mullvaden hittar Pjuske. Jag tror att Pjuske är död. Grät. De hade ju redan Goldies grätanimation, så de bara använde den igen. Men Wabu har en skitbra plan för att rädda Pjuske. Han går fram och hugger sig själv i benet med en yxa. Nej, han får ut Pjuske och det visar att han lever. Fast han borde varit död 3 gånger om vid det här laget. Nästa dag går Wabu för att besöka Pjuske. Jag kan inte längre knäcka nötter så jag får nog hitta på något annat. Wabu ser väldigt hög ut. Att hitta på något, det var han mycket bättre på än Pjuske. Wabu är fan bäst på allt. Fan skaffa, hitta på. Allt är han fan bäst på. Strax efter kunde man se Wabu ströva omkring i skogen med ett mystiskt paket. Här Pjuske. Jordnötter och det är till allt till mig. När jag tänker efter så borde du egentligen också ge mig något för mjölken. Ja, alltså Pjuske han dog ju nästan och så. Men jag var ju hungrig en kvart. Borde inte jag också få något då eller? Men Wabu håller med katten och säger att han ska bjuda alla på middag. Men knasig som han är säger han att alla ska ta med varsin ingrediens. Och så tar han resten, vilket gör så han inte behöver göra något ju. Knas! Wabu skrattar. Han har något i bakfickan igen. Djur har inte bakfickor. Fast man skulle kunna säga att Wabus bak är en ficka. Så på eftermiddagen kom de. Wabu hade lagt en stor vid bordduk ute på gräset. De börjar alla äta och prata. Björnen säger att han äter sin egna honung och katten säger att det var duktigt av Wabu att skaffa allt själv. Men ingen reagerar på det och säger att de också tagit med sig grejer. Men Wabu har ju självklart lite mer hus på gång. Jag visste jag skulle få användning för nyspulvret någon gång. Förresten, hur kunde han baka tårtan? Drar ut en jävla ugn och röven eller? Ta ett stycke allesammans, det är jättegott. Ja, bara lita på tvättbjörn som skrattar ondskefullt efter allt han säger. Och det gjorde djuren. Och nös till döds. Alla ser helt dumma ut när de nyser. Och när långbenjuren nyser försvinner tårtan direkt. Så jävla fult. Och sen börjar Wabu sjunga sin fantastiska themesång en sista gång. Och det är bara tjubbidi-dappidi-doodi-dappidi-doodi-dappidi. Jag lovar, vi har inte klippt om det här. De bara kuttar av mitt i låten och klipper till trailers. Alltså, man märker tydligt att filmbolaget verkligen skiter i den här filmen. Så det där var Wabu. Det finns inte mycket att säga om den här filmen som jag inte redan sagt om Goldie. För Wabu leder av exakt samma problem. Lathet. Röstskådespelarna är dessutom värdelösa. Det är till och med så att den oentusiastiska berättaren i Goldie är ganska bra i jämförelse. Det hjälper inte heller att alla repliker är översatta direkt från tyska med Google Translate. Precis som Goldie är detta en film att undvika till varje pris. Men Wabu sjunger ju som värsta Frank Sinatra, så filmen får 10 av 10.
Man måste ändå säga, ligger hjärtat bakom det? Nej!